Marbodalsbanan är ju en jättestor del av vårt svenska varumärke Marbodals sortiment. Så att det är ju en jätteviktig del i både vår design och produktutveckling, men också såklart i vår kommunikation med kunden. Så när jag går omkring här så ser jag hjärnan hur de olika pusselbitarna kan falla på plats i det samhället som vi tränger och beväga oss i riktning av. Så jag kan känna systems change happening in real time. Jag tar med mig idag att vi alla är samstämmiga. Politiken är med och att näringslivet är med och att myndigheterna vill. Så alla vill åka åt samma håll. Alltså jag tycker det är helt fantastiskt och inte minst efter 2 år med pandemi och få möjligheten att nätverka bland folk som faktiskt brinner för de här frågorna. Få inspiration men också kunna dela med sig av vad vi redan gör idag. Det känns som att det är en fantastisk plattform att få delta i. En av höjdpunkterna var nog igår och då tackade faktiskt en av politikerna, Larry Söder, oss för att vi förde upp den här frågan på dagordningen så att de tvingas prata mer om hur man kan bidra till att nå miljö- och klimatmål genom hållbar upphandling. Ja, men Svanens krav hjälper oss att hela tiden vilja sträva efter att bli bättre. Jag tycker det var en bra diskussion vi hade här alldeles nyligen. Jag har hunnit kort titta på utställaren, men det känns som att ni har lyckats samla ett rätt så brett snitt av aktörer på det här området. Och jag hoppas innerligt att de inte bara visar upp sina grejer utan också pratar med varandra och kommer på nya idéer. För det måste ju vara själva syftet att det här är en plats att umgås. Jag har jobbat mycket med hållbarhet i många år nu och det är nu det händer och det tycker jag känns i alla såna här miljöer också. Att det är på riktigt nu, det är allt fler som vill göra något på riktigt. Vi känner att det är mer bråttom än någonsin, planeten påminner oss hela tiden. Men det händer också så mycket positivt som faktiskt gör att vi är på väg åt rätt håll i alla fall. Så det känns kul.